välkomna till den här presentationen av Sileon. Från Sileon så har vi David Larsson, bolagets vd. Han kommer börja med att hålla en presentation och sen kör vi en liten frågestund efter det. Så varsågod David. Tack så mycket. David Larsson heter jag, vd för Sileon och har varit engagerad i bolaget ett antal år. Och innan det så är min bakgrund inom tech. Närmare bestämt Microsoft i 15-16 år i strategi och ledarroller. Och tiden är knapp så jag sätter igång. Först några ord kring Buy Now Pay Later. Jag tycker jag känner igen en del ansikten sedan förra sessionen här. Och Buy Now Pay Later är ju alltså ett sätt att betala senare helt enkelt. Och det här är då en marknad som växer oerhört och den växer snabbt. Jag ser det, egentligen kan man se det i kontext av nästa steg av digitalisering av konsumentkredit. Vi kommer ihåg att förr i tiden kunde man gå in längst bak i butiken och skriva ett litet papper att man vill låna någonting för att köpa en tv. Sen så kom kreditkortet och det här skulle jag säga är nästa steg efter kreditkortet. Buy now pay later växer väldigt mycket som sagt och till viss del så växer den på bekostnad av kreditkorten. Så bankernas utställda kredit genom kreditkort i vissa marknader går ner till stagnerar. Och det här beror på ett antal saker. Främst så beror det på att de yngre generationerna tycker att det är krångligt att skaffa sig kreditkort. De yngre generationerna är ute efter fullständigt digitala kundupplevelser. Och dessutom så är kreditkort ganska knöligt att använda när man handlar på nätet. Och e-handel växer som vi känner till väldigt snabbt. Så att de yngre generationerna använder inte kreditkort i lika stor grad, vilket gör att de då istället använder buy now pay later. Och nu tror jag att vi alla pratar svenska här och då känner vi till det stora bolaget Klarna som har varit väldigt framgångsrika och vuxit mycket. Och det är ett klassiskt exempel på några som har tagit marknadsandelar från bankerna och bankernas kreditkort. Så 18-34-åringar de väljer tre gånger högre grad buy now pay later än 55 och uppåt. Och 16% av de yngre generationerna använder BNPL hela tiden. Och sen så det beloppet som man köper använder buy now pay later med är faktiskt mindre än vad jag tror många förväntar sig. Det är någonstans 1 000-2 000 kronor. Och ungefär 40% drygt använder buy now pay later av istället för kreditkort av anledning för att det är enklare att förstå. Och skillnaden här är när man handlar på ett kreditkort så har man en ränta och den är väldigt, väldigt få som kan förstå sig på vad det är man betalar i slutändan man använder. Med buy now pay later så är det mera fasta avgiftsstrukturer så man säger mer att köp det här kylskåpet för 10 000 kronor och om du betalar 500 kronor nu så kan du betala det här över 12 månader. Och då förstår man. Och det är inte alltid det. Billigare, absolut inte. Men man förstår. Och det här uppskattas av konsumenterna till den grad att kreditkorten faktiskt stagnerar. Nu till vad vi gör. Sileon. Sileon är ett techbolag. Sileon bygger och erbjuder teknisk funktionalitet för andra att erbjuda buy now pay later. Och vad finns det då för andra? Jo, de andra är primärt kortutgivare och banker. Och varför behöver de det här då? Jo, de sitter ofta på legacy IT-system. Att bygga nya IT-system inne hos bankerna är väldigt kostsamt och tar lång tid. Och det kanske aldrig blir färdigt. Och det här behöver man komma ut med snabbt. Därför behöver man en tredjepartsleverantör som oss då för att leverera buy now pay later funktionalitet. Vi är fortfarande ett ganska litet bolag. Vi har knappt 60 stycken. De absolut flesta är inom tech och produkt. Det är Stockholmsbaserat. Vi har ett djupt samarbete med Visa. Så Visa har faktiskt investerat i våran teknologi på det viset att de har gett oss pengar för att vi ska bli klara snabbare. Det låter ju för bra för att vara sant. Ja, det finns en hake där. Så de återförsäljer också våra produkter. Och när de gör det så får de pengar. Därav så vill de investera i oss. Men det här visar då att ett sådant stort kortbolag som Visa behöver och vill komma ut med den här typen av funktionalitet i sina kunder. Och det är snabbt. De hinner inte heller med att utveckla det själv. Vi är ett publikt bolag, det vet vi alla. Det är därför vi står här idag. Och vi har en
stabil ägargrund i form av tre storägare i Rosgruppen, en norsk bolag som heter Rybrösön och Kent Hansson som faktiskt är vår ordförande också då. Till våran produkt, vad är det vi erbjuder? Och två spår här. Det är buy now pay later på kreditkort och det är buy now pay later på debitkort. På kreditkort kanske är enklare att hänga med på. Och det är bara om man följer flödet så att man gör ett köp av ett kylskåp på kreditkortet, blippar. Sen i efterhand så kan man dubbelklicka på transaktionen och säga den här vill jag dela upp på 3, 12, 6 eller 12 månader. Men kreditkort är det absolut enklaste för då vet banken redan nu att det finns en kredit utställd. Man har en approved kredit så att säga. Så det går ju väldigt snabbt att implementera. Faktiskt så snabbt som 6-8 veckor med vår teknologi. Det andra use caset, egentligen den andra produkt, tar lite längre tid men den är mer revolutionerande. Och det är att addera buy now pay later på debitkort. Då blir det mer krångel på det viset att man behöver veta är den här personen kreditvärdig? Det finns en massa compliance-checkar som måste göras när det gäller konsumentkredit. Men den här produkten har vi också. Och det är samma plattform. Så en kortutgivare eller en bank kan alltså ställa ut buy now pay later på sin befintliga kortbas på 6-8 veckor. Och det gäller både kreditkorten och debitkorten. Sen på den förra frågestunden vi hade här så pratade vi om digital wallets. De växer och de kommer att växa. Och de kommer att växa på expens av korten utan tvekan. Men korten kommer att finnas kvar så länge. Så att det här är högst relevant. Framförallt kortrailsen. Kanske inte plastkorten, men railsen kommer att finnas kvar. Men vår teknologi fungerar lika bra på kortrails som för digital wallets. Men vi har valt att fokusera på korten för det är faktiskt där våra kunder är. Det är där de har ett problem idag. Banker har problem med att korten går neråt, att krediten utställd på kort går neråt och det här behöver de lösa med ny teknologi. Vad finns under huven på Sileon? Det finns en massa tech. Vi har alltså byggt då en SaaS, Software as a Service-plattform specialiserad för Buy Now Pay Later. Egentligen ett core banking system för buy now pay later. För det är mycket krångligare än vad man tror. Det är inte bara ett 3 eller 12 månaders delbetalning. För det är en massa olika scenarion som kan uppstå i buy now pay later. Och det här hanterar vår plattform. Viktigt att säga att den är fullständigt internationell. Så den fungerar lika bra i Brasilien som den gör i Sverige. Och nyckeln i det är att den hanterar inte persondata. Allt är tokeniserat. Det är inte bara en plattform utan i plattformen så skapar man även kreditprodukter. Så en bank kan skapa då kreditprodukten 3 månaders delbetalning eller 9,5 månaders delbetalning på ett par minuter och skjuta ut den operativt i deras verksamhet på ytterligare några minuter. Vilket är fullständigt revolutionerande i en bankinfrastrukturverklighet. Jag pratade med en svensk storbank häromdagen och de beskrev det som att det tar 6-9 månader att skapa en ny produkt i deras system. För det är hårdkodat in. Hos oss kan de då skapa egentligen obegränsat antal kreditprodukter. Man kan ha ett erbjudande mot guldkunderna, ett mot det ena varumärket på kort, ett mot landet Y. Och det här kan man testa och köra och det är fullständigt skalbart eftersom att allt är molnbaserat då. Det är plattformen, sen har vi något vi kallar för solutions och det är alla de här kringtjänsterna som behövs för att till exempel erbjuda buy now pay later på debitkort som kreditcheck och sånt. Och här lyfter vi in tredjepartsleverantörer som är ledande i sin region på just den servicen. Vi har ingen ambition om att bli bäst i världen på just de delarna. Däremot så kommer vi, och vi kanske rent av är, bäst i världen när det gäller buy now pay later plattformsfunktionaliteten. Några ord om ekonomin kring det här. Vi är ju ändå på en investerardag och då ska vi säga så att konsumentkredit har alltid varit och kommer högst troligtvis fortsätta vara väldigt lönsamt. Det finns alltid ett uppdämt behov för konsumenter att köpa någonting nu för att kunna betala senare. Vi i sig är ett techbolag, vi lånar inte ut några pengar eller någonting sånt, men vi möjliggör för banker att göra det. Och rent av faktiskt göra det på ett kanske mer
hälsosamt och sustainable sätt än vad BNPL-bolagen historiskt har gjort. Och nu är det 5 minuter kvar. Men ekonomin bakom här är att på en enda BNPL-transaktion i genomsnitt så tjänar då en kortutgivare då som skulle använda vår plattform cirka 24 euro. Och bottom line så är det 16,5 euro, vilken enastående marginal. Och vi tar betalt som en klassisk soft mjukvarumodell, så för det betalar banken 2,2 euro. Så ungefär i det här exemplet 9% av deras intäkter kring BNPL blir en kostnad till oss. Och det skulle jag säga är relativt högt. Det här exemplet är från en ganska liten bank. Så att vi nöjer oss med att för en riktigt stor bank så kommer kostnaden landa någonstans mellan 3-5%. Å andra sidan är det en jätteliten bank som är fintech, ja då kan vi ta så högt som 30% för att de faktiskt på 6-8 veckor ska ha ett BNPL-erbjudande till sina konsumenter. Vi har egentligen en tvåsidig affärsmodell. Det är nog inte så väl känt än. Men vi annonserade här för ett par veckor sedan ett partnerskap med en av världens ledande leverantörer kring riskigenkänning och KYC som heter Provenir. Och då lyfter vi in deras funktionalitet genom vår plattform. Så en kortutgivare får Provenirs funktionalitet och Sileons funktionalitet genom våra API-er. Och för det tar vi en vägtull. Och den vägtullen är ungefär 20%. Och det är för att tredjepartsleverantörer av till exempel risk, eller det kan vara inkasso, det kan vara andra funktionaliteter som behövs för BNPL, behöver ha en plattform som oss för att få in deras funktionalitet hos kortutgivare och banker. Så vi har en intjäning både från vår kund men också från våra partners. Sist men inte minst så har vi ett antal strategiska mål. Om vi börjar med de finansiella så har vi sagt att vi ska växa 80% varje år från 2022 till 2025. Och det klarade vi 2022. Vi ska ha positiv EBITDA 2023. Det är implicit, det har vi inte än, det stämmer. Och vi ska ha en EBITDA-marginal över 50% när vi kommer till 2025. Och det i sig då manifesterar att vi är då ett mjukvarubolag, vilket det är så det ska vara. Vi hade ett annat mjukvarubolag här tidigare som sa att de hade bruttomarginaler på 85%. Och ja, det är där SaaS-bolag ska vara och det är där vi ser att vi kommer att vara också. Strategiskt så har vi ett antal mål också. Det ena är att ha en launch, att lansera våran BNPL-plattform då, i Q1 2023. Och det är gjort, till och med lite tidigare än planerat. Och den har då i våra mått mätt vi investerat så pass mycket tid och pengar i. Så att nu är den fullständigt SaaSifierad på den senaste tekniken. Så att då lyfta in de här tredjepartslösningarna som jag tog upp tidigare. Det har gått snabbare än förväntat. Så vi kommer att kunna lansera då BNPL på kreditkort. Troligtvis redan innan sommaren. Troligtvis redan innan sommaren. Sen säger vi strategiskt att vi ska ha 40 större kunder på vår SaaS-plattform i slutet på 2024. Och sen ska det vara mer än 50% av våra intäkter från ej nordiska. Och den siffran tror jag är gravt understated. Jag ser att just nu att visserligen så ser vi en rejäl efterfrågan här nu. Men det är i och med att plattformen är internationell minst lika mycket efterfrågan utifrån Norden. Då. Med det sagt rundar jag av. Jag tror att det är precis på tiden. Så var det tid för lite frågor, va, Hugo? Ja, precis. Mm. Tack för en jättebra presentation. Och jag tänker att vi börjar med att prata lite grann om framtida betallösningar. Precis som du sa så kort, det minskar framförallt i förmån av digital wallets. Mm. Vi ser också att mer account-to-account, alltså för Swish eller liknande, också ökar. Hur kommer det här påverka er? Ja, sanningen att säga, så för kanske 9 månader sedan någonting,
så var vi i ett läge där vi sa att vi erbjuder BNPL och vi framförallt riktade oss mot de nya betalsätten, digitala wallet där och account to account. För det är där vår teknologi, den ligger så långt fram. Men med insikten efter vi har pratat med väldigt många banker och kortutgivare så att de är inte där. Så vi har faktiskt gjort ett val att lansera då produkter för kort. Och BNPL för existerande kortbas, det kommer att vara väldigt relevant i flera år. Den dagen det inte är det, till att börja med så kommer Silo vara väldigt, väldigt stora då. Men den dagen det inte är det, då är vår teknologi minst lika bra för digitala wallet. Just det. Och om vi då pratar att ni har varit ute och snackat med till exempel banker och sånt som är mer intresserade utav korten. Vilka är era målkunder och hur går eller samtalen nu? Mm. Målkunderna är bolag som har befintlig kortbas utgivet. Både kreditkort och debetkort. Egentligen skulle jag säga att det först och främst är det kreditkort, för det är där de har den största där det gör som mest ont för våra kunder idag. Det är där de tappar kunder och där de tappar volymer. Och vi löser ett problem uppenbart. Sen ser de ju en mer försäljning på att addera BNPL på deras debitkort som är, ja, det hade de inte ens nästan tänkt på. Ungefär så. Och dialogerna går på det viset att det här är top of mind hos kortutgivare. Jag har fortfarande inte hört någon kortutgivare när vi har kommit med ett sånt här tydligt budskap att vi kan erbjuda BNPL på deras befintliga kort som har sagt nej, vi är inte intresserad. För de vet att de måste göra någonting för att inte tappa de yngre generationerna och bli irrelevanta. Just det. Sen med det sagt så är det inte så att de bestämmer sig på en vecka. De här bolagen är inte organiserade på det sättet. Det tar sin tid. Det är ingen som har sagt att de inte vill ha BNPL. Vår största konkurrent där ute, det är optimistiska IT-chefer som säger hur svårt kan det vara? Vi bygger själv. Till saken är att det är jättesvårt. Men det vill inte alltid en IT-chef säga. Och då förlorar inte vi affären. Men det tar mycket längre tid. För då måste de nämligen upptäcka att det gick inte innan de kommer tillbaks. Just det. Om vi då tänker oss här att ni skulle ha 40 stycken stora kunder. Hur ligger vi till där? Och när tänker vi oss framförallt att de kommer att komma i tidsmässigt? Ja, vi backar tillbaks och säger att de 40 stora kunderna säger vi slutet på 2024. Ja, och hur de kommer i tiden, ja, det är väl som alltid när man drar upp såna här. Troligtvis så kommer det fler på slutet än i början. Mm. Men å andra sidan, varje kund spelar väldigt stor roll för Sileon. Så om vi säger en medelstor kund för oss innebär ungefär 10 miljoner kronor per år. Och då med en bruttomarginal på 85% mellan, ja, om vi säger det för att vara konservativ, så är det väldigt mycket snabba kolhydrater i vår resultaträkning snabbt då. Precis. Och där är jag rädd att vi måste börja runda av, för att nu tar tiden slut. Tack så jättemycket för att du har kommit och presenterat. Och tack så jättemycket till alla som har varit här och lyssnat. Tack så mycket.